Har vi varsin? Kom igen, dra igång alla matcher! Okej killar, har ni koll på vilket vi håller nu? Bra! Mellan spelarna och korgen. Bra, en match igång i alla fall. Kom igen! Jag startar tiden när alla matcher är igång. Varsin spelare nu, varsin spelare! Vi vill passa. Passa, vi vill framåt. Så, nu är det alla fyra matcher igång. Nu startar vi tiden. Passa in den. Pass, Kaspar. Bra pass. Hem i försvar, Noel. Hem i försvar. Thank you.
igen. Nu kör vi igång alla matcher längst ner också. Alla matcher förutom en igång nu. Kom igen. Nytt. In. Kaspar ut. Bra, nu startar vi tiden. Kaspar!
Kom igen, då är vi igång med sista matchen också. Bra, startar vi. Okay, so we're going to go.
grazie bravo. Quindi framo. Du eld måste röra på dig och möta boll. Alltså möta boll. Framåt. Rör sig. Bitt i satsen fram. Bra fint attack. Backa till vårt land.